Ja, det kör hon snart ut där. Alltså, vad håller hon på med? Det är helt sjukt! God morgon allihopa, hur är läget idag? Är det bra? Är det bra med er? Alltså det är så här. Jag ska till Halmstad, jag ska kolla ifall jag har fått post där borta. Men under tiden så tänkte jag, då kan jag liksom snacka lite med er samtidigt. Och det är ju så här, jag har lagt ut ganska många videos nu den senaste tiden. Och jag tänker ju så här då att har 4600 personer typ dött. Vi är ganska många prenumeranter på den här kanalen, men det känns ungefär som 90% av alla som följer den här kanalen har gått bort. Så det gör ju mig så här. Ni som inte kollar på kanalen, kan ni typ avprenumerera på den här kanalen? Nej, men alltså seriöst, jag är otroligt jävla glad för er som faktiskt kollar på mina videos. Ni vet vilka ni är. Ni är liksom top of the line people, om man säger så. Det är riktigt och jag är otroligt tacksam över er. Alltså det är helt galet. Och ni som faktiskt kollar på mina videos, alltså ni är close to my heart. Jag läser allting ni skriver, bokstavligt talat allting. Och kommenterar 99,9% på typ allting. Ibland kan det vara att jag kan missa någon kommentar eller någonting, men annars brukar jag kommentera på typ det mesta som kommenteras. För jag menar, ni tog ju tid att skriva till mig, då kan jag ju ta min tid och skriva till er. Liksom, hallå. Det är väl klart man gör det. Så det här kommer bara bli en vanlig video där vi pratar med varandra. Det kan vara trevligt. Så hur mår ni? Skriv där nedanför hur ni mår. Är det bra eller dåligt? Eller är det mitt emellan? Vi kan köra som den leken, fågel, fisk eller mitt emellan. Med mig så är det typ så här, fågel fast ändå mitt emellan. Typ en halvdöd fågel typ. För att det här är liksom min sista vecka på semestern. Sen så börjar jag jobbet igen. Och då kommer jag inte kunna lägga ut varje dag. Jag tror inte det i alla fall. Och det kommer vara skittråkigt, för ni som har vant er att få en video per dag kommer ju inte få det längre. Men vi får se vad som händer. I värsta fall så kanske det blir streams. Men det kanske inte heller blir. Jag vet inte, som sagt. Jag vet inte. Vi får se vad som händer. Oavsett, jag är glad att ni är med på den här lilla resan i alla fall. Både denna och den här. Har ni någonting ni hade velat se på kanalen, kommentera det nedanför. Och är det spela Fortnite, så get the fuck. Men ni förstår poängen. Alltså, jag läser allting ni skriver, så bara kommentera ifall det är någonting ni hade velat se. Så vem vet, det kanske kommer. Jag hade jättegärna gjort dykvideos. Jag tycker det är så himla kul. Där jag bor nu, det finns liksom ingenting. Den videon som ni fick för några dagar sedan, det var den enda grejen här runt om. Men att åka till typ där jag brukar vara själv, det känns inte lika säkert. Så det gör vi inte. Sen kan jag inte köra land och rike heller för mina pengar liksom. Hallå, det kostar pengar att köra överallt. Jag har inte gjort pengar. Vet ni några typ så här häftiga ställen runt om i Halland? Typ Halmstad, Laholm, ja men typ, oh fan, Falkenberg kanske, det är typ max kanske. Så kommentera det där nedanför, så kanske jag kan kolla upp vad fan det är för något. För jag är ju, som ni vet, jag gillar ju mer så här, ja men häftiga grejer. Woo, fan vad det blåser, det är ju helt galet det här. Ni som har kommit så här långt in i videon, jag vet inte hur långt detta är, kanske 3 minuter någonstans. Ni som har sett när jag försökte göra den här jävla bakåtvolten. Jag har sån träningsverk i både underarmarna och i mina lår. Så det, jag kunde lika bra tränat i 2 timmar på gymmet, känns som. Antingen så är det jag som är väldigt otränad, eller så är det bara muskler som typ aldrig har använts. Någonting utav de två. Jag ska klara den någon gång. Någon gång. För liksom, jag kan göra bakåtvolt. Det är inte det att jag inte kan det. Ge mig en trampolin eller någon höjd eller någonting. Då jävlar, då fixar vi det direkt. Men det är någonting med marken. Jag kommer inte upp så högt. Jag har dålig spänst i mina ben. Kan ni göra bakåtvolt? Och om ni kan det, hur fan lärde ni er att göra det? Men kör då! Klockan är 1. Vad gör alla här ute? Jag vill ändå tacka er, ni som ändå har delat kanalen. Det är, alltså ni är guld värda. Det här blev ju inte bra. Jag ska ligga i den filen. Men det är fullt i hela den filen. Och jag ligger i den filen. Ja. Vi löser väl det här. Jag vet om att ni, eller jag vet om att det finns vissa där ute som vill att jag ska fortfarande göra, eller göra en skatevideo igen. Men jag vet inte om jag vill det. För att jag har ju mitt minne om att jag är grym, eller jag var grym på det. Och jag lever på det minnet. Och desto mer jag åker skateboard, desto mindre kommer det minnet betyda. För att det kommer liksom bytas ut med att mannen, du suger på det här nu. Och det vill jag inte ha liksom. Men vi får se.
Det kanske kommer någon gång. Nej. No. Här var det rätt. Ingen post. Kul! Åkte vi till Halmstad helt onödan. Fan, jag hade till och med blivit glad om det var en räkning, helt ärligt. För då hade jag inte åkt hit i onödan. Men ja, nej, då åker vi väl hem igen då. Ni får ursäkta att den här videon är jättehoppig alltså. Men jag vill ändå ge er någonting. Och då får det ju bli detta. Nej, men det var i alla fall denna videon. Jag vet om att ni inte tyckte den var särskilt rolig. För det tyckte inte ens jag. Men nu kan ni i alla fall gå vidare och kolla på andra roliga videos. Men i alla fall, vi ses i nästa video. Jag lovar, den är säkert 1000 gånger bättre än den här. Så ni får i alla fall ha det skitbra tills nästa video. Peace out! Alltså, det tror jag så, men är det någon gång någon kommer krocka, så är det antingen nu eller så är det hon. För den där tjejen som kör i den bilen, hon vet ju inte hur man kör normalt, om man säger så. Ligger hon där, ska du byta fil eller ska du inte byta fil? Okej, du ska vara i denna filen, okej. Här kör hon snart ut där, alltså vad håller hon på med? Det är ju helt sjukt. Ja, det är någonting som inte stämmer med henne i alla fall. Jätteskumt. Ja, det var bara det jag ville visa. I can't.